Syntolkningsintroduktion till filmen Bensinen i blodet. Några föremål i utställningen. Jag som syntolkar heter Jenny Cantelius. Filmen är en del av utställningen Bensinen i blodet, motorcyklar, mopeder och människor under 1950- och 60-tal. I filmen möter vi antikvarien Alexandra Kronqvist. Alexandra är en vit kvinna i 40-årsåldern. Hon har ett långsmalt ansikte, ljusblå ögon, kastanjebrunt, kortklippt hår med snedlugg som ligger åt höger och ramar in ansiktet. Hon har ett par rundade glasögon med tunn, skarpt markerad brunröd båge och tunna, guldiga skalmar. Alexandra är klädd i ett par svarta byxor och har en svart blusskjorta med stor halsringning utan krage. Översta knappen är ledigt uppknäppt. Skjortan har två bröstfickor. Ovanför den vänstra bröstfickan sitter en grön badge med Sörmlands museums logga. På händerna har Alexandra ett par tunna vita föremålshandskar i bomull. Utställningshallen är i ett 15 gånger 12 meter stort ljust kvadratiskt rum med stor takhöjd. Rummet är fyllt med föremål, motorcyklar och utställningstexter. Färgerna på podierna och väggarna går i olika gröna och röda toner som för tankarna till 50-talet. I filmen presenterar Alexandra några föremål. Ett par behöver en extra förtydning. Först en vindstrut. Det är en rund strut av gulnad plast med skinnremmar. Struten fästs på ansiktet och är formad på samma sätt som en stjärngossemössa som kapats av på mitten och fått toppen bortplockad. När Alexandra pratar om Little Rock-knuttarna i slutet av filmen visas några svartvita fotografier. I huvudsak är det unga män på bilderna, men även ett par kvinnor finns med. Knuttarna bär tajta, korta, svarta skinnjackor och har runda vita hjälmar utan någon täckning av ansiktet. Motorcyklar. Royal Enfield, BMW, motorblock, Marlon Brando poster, svartvitt fotografi med ett ungt par, bensinen i blodet, några föremål i utställningen. Här står jag i utställningen Bensinen i blodet, motorcyklar, mopeder och människor under 1950- och 60-tal. Jag heter Alexandra Kronqvist och arbetar som antikvarie här på museet. Utställningen den innehåller ju framför allt klassiska fordon från tidsperioden. Men här finns ju också en hel del föremål och jag har tänkt att vi ska titta lite närmare på några av dem. Den här märkliga tingesten till exempel, den kan man ju fråga sig vad den har använts till. Det är en så kallad vindstrut. Den kallas ibland också för mopedstrut eller gristryne. Den hade man alltså placerad så här över ansiktet och fungerade som ett vindskydd när man körde sin moped eller motorcykel under 1950- och 60-talet. Vid den här tiden så rådde det fri hastighet och hjälmlagen kom inte förrän på 1970-talet. Så en stickad mössa och en vindstrut, det räckte fint när man skulle ut och åka. De här gamla registreringsskyltarna, de ser ju inte alls ut som vi är vana att se dem idag. Och det beror på att registreringsskyltarna förr, de inleddes med en länsbokstav. Den talade om var någonstans i landet som fordonets ägare var bosatt. Varje län ansvarade för sitt eget fordonsregister. Och den här till exempel, bokstaven D, visar att den här motorcykeln hörde hemma i Södermanland. Om man sålde sitt fordon till ett annat län, då fick man byta siffror och nummer. Och de kunde man köpa på närmaste bensinmack och byta ut dem. Länsbokstaven den följdes av siffror och oftast var det så att nummer 1 var reserverat för landshövdingens fordon. Det gällde dock inte i Stockholm. Registreringsnumret A1 var reserverat för en av kungens bilar. En sån här skinnjacka var det många av de så kallade skinnknuttarna i motorcykelgängen som bar. Och det var ju faktiskt klädseln som gav skinnknuttarna deras namn. Det var skribenten Lennart Redtop Nyblom som myntade begreppet. 1950 så skrev han ett kåseri i Dagens Nyheter där han menade att skinnknuttarna det var sådana som gick klädda i läder och åkte motorcykel.
Och man kunde dekorera sin jacka kanske med de här märkena. Motorcykeln man tyckte om att köra, Triumph i det här fallet. Eller Royal Enfield som vi ser på bilden här. Eller så kanske man målade sin motorcykelklubbs namn på baksidan av jackan. Lennart Hallenberg som var skinnknutte på 1960-talet, han har berättat att i Örebro döpte man motorcykelklubben till Little Rock. Det gjorde man i sympati med de första afroamerikanska elever som fick kämpa hårt för rätten att studera vid Little Rock Central High School i USA. Det här var en kamp som fick stor internationell uppmärksamhet och som så småningom ledde till avskaffandet av rassegregationen vid amerikanska skolväsendet. Så knuttarna i Örebro, de målade namnet Little Rock på baksidan av sina skinnjackor och bar dem med stolthet när de körde på de svenska landsvägarna. Bensinen i blodet är en utställning som vi har gjort tillsammans med Motorcykelhistoriska klubben här i Södermanland. Utställningen pågår till 22 augusti 2021. Titta in på vår hemsida för aktuella öppettider och programpunkter. Varmt välkomna! Gråvit text och grön bakgrund. Medverkande Alexandra Kronqvist. Filmproduktion Erika Stenlund. Musik Shades of You, Billy Bill. Sörmlands museum, en del av Region Sörmland.